Så där ja, det ser ut som att alla överlevde den vandringen, inklusive inflyttade utträskare. Vi har kommit fram till smedjan som jag har här bakanför. Som ni ser så har man renoverat taket för säsongen. Men vad finns det historiskt att berätta om den här smedjan? Ja, först måste jag börja med att förklara en sak. Det är svårare än så att man måste förstå att förr i tiden var man dum i huvudet med jävel. Mm. Och man missuppfattat i stort sett ta med på en hand. Jag ska ge ett exempel. I Bjurholm visste man inte riktigt vad gubbvälde var. Man hade gängvåld istället. Ja. Det är inte samma sak. Nej, det är inte alls samma sak. Jag är dum i huvudet. Ja. Förr i tiden vill man ju försöka vålla ett busse och bjusse över djur och ge dem utrymme och lite frihet. Ja, i Lycksele, där hade man ju då utsläpp och lösgodis istället för frigående höns. Det är inte samma sak. Nej. Men ni hörs här, dum i huvudet med gräv. Ja. Kan vi säga, men inte helt bekväm, du pratar ju om samhällsbärare som gått före oss och byggt den välfärd vi lever i idag. Jag tänker så här, skolverksamheten var kanske inte utbyggd på samma sätt så att man inte visste allt. Så. Ja, vars vill du komma med det här? Ja, vad du inte förstår? Alltså, jag tänker så att man kanske inte visste vad frihet innebar helt enkelt. Nej, jag visste inte vad frihet innebar, men då är man ju dum i huvudet. Ja, i och för sig. Ja. Ja. När du säger det så. Ja, inte ska vi tjapsa om det här. Nej. Vi är ju inte onödiga när vi ska stå här med ett annat blame game. Nej. Tillbaka till missuppfattningarna. Ja. Ja, men då ska jag berätta för er att det här är ett smedja. Det här är en klassisk övernattningslägenhet från centrala Skellefteå. Och här hade man ju då, ja, det här med att ge djur frihet och så vidare. Så här bodde jag så. Det var 22 kvigor som fick dela på det här. Och sköta det själv. Ja, de hade egen nyckel. De hade en liten tavla där de kunde boka och skriva upp. Och egna hyllor i kylen. Och det, men ja, det var ju på pappret. Egentligen så, ja, bönderna sprang runt på möjligheten att få det. Jag försökte få in kvigorna där i det här. Och de lägger och sov, läs en bok, ta ett bad på vad som helst. Det var någon som ville det. Jag ville ju på etage. Får man nästan förstå. Men det här var då alltså Västerbottens första övernattningslägenhet för nötkreatur. Ja. Men då jag låg ju på Nygatan i Skellefteå som sagt. För, ja, men 1988 så flyttade man det då hit till Gamlia. Vräkte familjen som bodde där. Den var från Burträsk. Sorglig historia, men jag tycker att det kan man ju inte bara klandra Gamlia för det där, för de har ju ett uppdrag, det ska ju visa på bredd och olikhet i länet, så, men helt klart blir bräkt för en sån sak, ja. Ja, man kan konstatera återigen att det var ju tufft för Burträska genom tiderna. Ja, det var helt lätt att vara för Burträska. Men å andra sidan, som man brukar säga, inget ont som inte får något gott med sig. Jag menar, Umeå är ändå på väg mot att bli 150 000 invånare. Ja. Det är värt en liten applåd, tycker vi. Ja. Men alltid lika försiktig den här applåden. Det är som att någonting sjunker in igen efter ett tag. Ja, jag vet inte. Nej. Vad säger du? Ska vi knalla vidare? Då ska vi vidare! Mm. Mot Fagerstugan. Fagerstugan.